Så, nu filmar vi. Okej, nu är vi alltså på väg till Sälen. Är du taggad, Stephanie? Ja. Vi kom ju direkt från Göteborg och sen hade spelning i Göteborg. Så åkte direkt från Göteborg till... Alltså jag drålar den lite. Nej, för jag kommer till 10 000. Okej. Okay. Det är en bläckfisk eller? Yes, och nu är vi på väg till Sälen alltså. Här går vi med vår packning. Vi hörs sen. Tja. Hur går det för dig då? Var det bra? Man har ju hela soptippen med sig. Alltså berätta, jag hörde att du rafsade runt i hela lägenheten innan du kom hit. Ja, jag förvandlade den till ett schabrat på 3 minuter. Det är bra. Det är sopor och det är smuts och det är mat och det är allt möjligt. Som det är allt skit man kan tänka sig. Ja. Okej, men fan vad bra. Då drar vi till Sälen nu istället. Yes, det känns för benen. Vart är du på väg? Vad sa du? Ska du värma mat? Hej, jag har en fråga. Det här är jätteklart samtidigt. Jag ska åka en lång resa. Du tror att jag värmar på den. Du var sjuk. Det är en köttfärskhet. Hur glad är du nu? Glad, jag ska få varm köttfärs. Är det frukost? Hej. Ja, jag tror att du är bra med dig. Ja. Härligt. Fan vad snyggare du blev. Tusen tack. Hallå. Hejdå. Snabbt. Dagens första självförtroende boost. Alla våra gånger med spullen ska vara helt fria från bagage och detta på våran säng. Jag dog. Här åker allt vi. Ihop. Jag klappar Andrew. Ihop. Jag klappar ihop. Alltså vad är det som händer? Jag åkte iväg själv nu. Visste du lämnar här utanför. Oh my god. Jag vet inte, jag såg ju bara bussen och åkte iväg. Vad sa du? Bra utsikt. Nu har vi alltså kommit precis. Det här kan jag inte berätta. Den har stannat. Den har stannat. Stå inte för nära. Alltså jag orkar inte, du får inte stå för nära. Nej, nu åker jag upp igen. Stå långt bort ifrån. Vi har kommit fram till Högfjällshotellet. Och nu är vi i Sälen och vi ska faktiskt möta upp lite vänner snart och på afterski. Men vi tänkte att ni skulle få följa med och se hur vi bor här. Det är kul. Här bor vi på ett litet hotellrum. Ja. Det är som det ska vara i fjällen. Alltid när vi i fjällen brukar man, annars brukar man alltid bo i stuga. Nu är vi alltså klara, precis gjort oss redo för att gå på lite afterski. Jag tror till och med afterskin har stängt, men... Vi får testa. Vi får se om vi kan få en liten slatt. Jag vill ta slattarna. Kanske. Hörni, häng med. Kom. Häng med Stephanie. Ska vi ha med någon kort eller något till lägenheten? Jag tror med. Det är inte så kanske. Mobilen. Nu är vi på väg till... Nu har vi precis träffat upp Chris och hans flickvän. Och här är backen. Shit vad nice alltså. Helt... Nu filmar vi då. Vad fan? Ja, man måste ju filma den. Ja, just det. Nu är det filmningen. Ja, det är kul. Hallå, tanken. Okej, nu kör vi. Hörrni, skål. Fan vad kul att ni är här. Nu kör vi. Jävla vad kul det här ska bli. Eller hur? Vad ska ni göra för någonting? Jag ska ge lite popcorn. Men köp kärn nu direkt. Jag vill så himla. Kokos och choklad. Är det kärnor eller är det popcorn? Det är kärnor. Ska du ha någonting? Nej. Jag vill hon driva här. Tusen tack. Hej. Du får ta mig. Ah, hej, du ser jättekonstig. Ah. Alltså, måste jag ha några grejer här? Skojar du? Tja allihopa, tänkte säga att det har varit en bra dag. Jag är jättetrött. Klockan är 20:33. Vi ska snart gå till vdn för ett hotell som heter Bugenhof som ligger här i fjällen. Ska vi gå till dem och fira på födelsedagen, tänkte vi.
Och det är runt klockan 10 ikväll. Så det ska bli jätteroligt. Vi har träffat massa härliga fans här i Sälen. Och även träffat på massa gamla hockeykompisar och gamla hockeykompisars pappor också. Så det var jättekul. Det var en lång dag. Mycket åka fram och tillbaka. Men det är sånt som händer. Riktigt roligt att jag även har börjat YouTuba lite nu igen. Jag känner att jag ska ta tag i det här så gott som går. Och nu är jag själv som håller i skutan. Så det kommer bli grymt faktiskt. Jag tänkte säga det, och just att Instagram ska göra någon förändring imorgon också. Jag vet inte riktigt vad som händer, om det varken är positivt eller negativt. Men vore det kul om ni går in och trycker på så här notifications. Mitt Instagram-konto är Victor Frisks med S på slutet. Annars så var det inte så mycket mer. Jag har klippt i ordning den här filmen halvvägs. Så jag tänkte posta upp den nu innan vi går vidare. Och sen får vi se vad som händer ikväll. Jag tror att det blir ganska lugnt. Men jag önskar i alla fall en grym dag. Så fortsätter jag att filma imorgon vad vi gör. Vi ska ut i backen väldigt tidigt, så att det kommer bli en grymt händelserik dag. Ni får ta hand om er och glöm inte att ni är sjukt bra allihopa. Hej då!